klockan är 8 och alldeles strax ska vi prata med Svensk-Finlands enda basejumpare Katarina Jansson som vi har på plats här i studion. Men för att ni ska komma lite in i stämning och få se vad det här med basejump egentligen handlar om, så ska vi börja med att se ett kort inslag där vi får följa med Katarinas sådär hoppkarriär från det allra första fallskärmshoppet, helt vanliga fallskärmshoppet från ett flygplan, och sen till hennes första basehopp från diverse olika klippor. Varsågoda. Så ser det alltså ut när man sysslar med basehopp. Kanske ni fick lite så här adrenalinrusning. Jag sitter och håller i mig i bordskanten. Adrenalinrusningar i kroppen. Redan bara att titta på det där. Katarina Jansson, välkommen hit till studion. Tack. Det var du som, där på bilderna hade du så här långa rastan för de som nu undrar att, om ni inte känner igen dig här. Ja. Det var du som, det var den här i röda halare som gled ner för klippan där nyligen. Ja. Det här, om vi börjar med att helt kort förklara. Basejump, det är alltså en förkortning egentligen, det här B-A-S-E. Det handlar om de här olika ställena som man hoppar från, alltså berätta. Ja, det är de fyra olika objekten som man kan hoppa från då. Och det är på engelska, så att det blir då building, och så är det antenna, och så är det span, som är då samma som bro, och så är det earth, så att det är då från berg. Ja. Så men helt enkelt hoppa från fasta objekt med hjälp av en fallskärm. Du har lite utrustning med dig här som du använder. Ja, du får berätta där nu för det första den här fallskärmen. Här är fallskärmen, ja. Att det är liksom en fallskärm. Det är lite olika från när man hoppar från flygplan, för då har man två, då har man en reservfallskärm. Men det här är alltså bara en fallskärm. Och den väger typ så här 7-8 kilo. Det kan variera lite. Och varför har man att bara en då? Alltså det betyder att funkar inte den där, så då kan det gå riktigt illa. Nej, funkar inte den där, så that's it liksom. It's over. Men vad beror det på att man inte har en reserv som man alltså har alltid när man hoppar från flygplan? Det beror på att du har inte samma höjd som när du hoppar från flygplan. Du kan ju hoppa från allt från liksom 50 meter till 1000 meter, alltså hur högt som helst. Men att det här 50 meter, man kan ju tänka sig att du har inte så hemskt mycket tid liksom, med en reservfallskärm där. Att det är liksom... Det är liksom ingen idé att ha en helt enkelt. Nej, det är nog faktiskt ingen idé. Nej, det är nog mer i vägen än vad den hjälper faktiskt. Och sen lönar det sig säkert att packa den ganska noggrant antar jag. Jo, alltså jag packar nog alltid själv. Att det är nog, man vill inte att, liksom, sätta det på någon annans ansvar att packa ens fallskärm. Det gör jag nog alltid själv. Och sen en hjälm, det förstår man varför man behöver säkert när man kommer ner sen att man inte slår huvudet någonstans. Nej, det också, men sen att om det händer då som det kan hända att fallskärmen öppnas liksom mot bergsväggen och du kan ju åka in i bergsväggen också. Och du kan landa i ett träd, det har hänt också, mig själv också. Så, det här, så då är det bra att du har en hjälm som skyddar lite i varje fall. Att du inte är helt så här utan något. Och, det här, och sen de här byxorna är lite speciella, de har också att göra med själva det där hoppet. Alltså. Ja, de här byxorna är sån här att de liksom, du har sån här, vad heter det, vents.
engelska. Ja, med ventilering. Ja, att det, liksom, det kommer luft in i de här byxorna så de blir lite större. Och det gör att du då får lite liksom, upplyft eller så här. Och så kommer du längre iväg från den här bergsväggen eller det här objektet. Att det här, men det här är sånt här som, alltså om du hoppar från höga berg så då lönar det sig att ha sånt här. Men hoppar du från då typ 50 till 90 meter så då lönar det sig inte för då hinner du inte få den där farten ändå. Mm. Att då öppnar man fallskärmen ganska tidigt. Men nu till den här viktiga frågan. Ja. Varför vill man göra sånt här? Alltså det är ju helt jättefarligt det här. Alltså det kan vi, som ett exempel, alltså den här videon vi såg var filmad av, du hade ju inte själv någon kamera utan det var folk som hoppade med dig som hade kamera på sig. Och då, båda de som har filmat det här, så de har båda dött när de har hoppat. Ja, tyvärr. Så det är lite sorgligt med att man vet aldrig, liksom, goda vänner kan försvinna ganska snabbt också inom den här sporten. Men vad är det som driver dig att göra det här? Alltså det är ju en bra fråga. Det är det. Det är nog det liksom att man känner att man lever. Det är det att du är totalt i det ögonblicket och att du känner att du är faktiskt 100% alive. Och det är värt att riskera sitt liv för att få vara 100% alive en liten stund? För mig så är det nog värt det. Ja, absolut. Är det en viss typ av människor då som dras till den här sporten, kan jag tro? Alltså, det är väl det, ja. Men det är nog alltså från den ena extrema liksom, sidan till den andra. Så att det är nog väldigt andliga människor och väldigt liksom, sån här, det är bara fråga om adrenalin och att filma liksom, och egot då är väldigt viktigt för vissa människor. Det som jag har märkt, jag pratade lite med dig här tidigare också, jag tycker så här, min bild av en basehoppare skulle vara just någon som är helt så här, tycker att vi hoppar ut för stup, det är jätteroligt. Medan du, åtminstone tycker jag, du verkar som en hemskt lugn person och du berättar att du sysslar med yoga och sån här. Hur går det här ihop? Ja. Det här extrema på något vis, jätteadrenalinstinna och sen det här lugnet. Vad har du att alltså, det är ganska lustigt att jag började faktiskt min base-karriär så började genom meditation. För det var liksom genom den här meditationen som jag gör så träffar jag den här människan då, Adam, som har filmat också några videon och så här. Och det, liksom, det är egentligen samma grej. Alltså, du är i ögonblicket. Du lever just för det ögonblicket. Det är liksom, du får det via meditationen och via den här sporten på lustigt nog, alltså det är samma grej egentligen. Så samma sak att sitta och meditera och vara i nuet och hoppa ut för ett stup och vara i nuet, menar. För mig så är det, alltså såklart så nu har jag mycket mer så här adrenalin och så här när man hoppar ut för ett stup, men att ändå liksom, det är lite samma princip. Måste man vara i god fysisk grundkondition för att kunna syssla med den här sporten? Ja, det ska jag nog säga att du måste vara, för att det är ju ofta som du måste gå eller klättra ut i de här platserna där du hoppar ifrån och så här. Så att det kan vara liksom fråga om 3-4 timmars liksom promenad upp för en väldigt, väldigt brant backe eller ett berg. Och så här. Så jag tycker nog att de flesta är ganska så här fit. Hur är det alltså, var kan man hoppa? I Finland till exempel finns det ju inga, vi såg det på bilderna, var det ju sådana jättefina klippor med branta stup. Det ena var i Thailand och det andra var kanske i Schweiz. Eller? Det var i Norge. I Norge? Ja, förra året i Norge menar jag. Till exempel, men går det att hoppa i Finland också? Har du gjort något hopp här? Det vill jag inte kommentera om jag hoppar här. Men det här, det går att hoppa, alltså, ja. Men det är kanske inte alltid helt okej till exempel att klättra upp i master och sånt här med tanke på lagen och så här vidare. No, det är ju det att basejumping är ju olagligt i många länder. Finland så är det inte olagligt att hoppa, men det är att du går in på liksom du gör intrång på en annans område. Så det är ju olagligt. Att det kan man få böta för. Så att enda möjligheten i princip är att göra ungefär på det sättet om man ska göra det i Finland då. Ja. Men att det är inte liksom min grej. Jag tycker mer om det här att liksom hajka i naturen och klättra och få den här kontakten till naturen. Mm. Att det är mer av min grej. Ja, det är ju säkert en stor upplevelse bara just det där att göra den här färden och klättra upp på ett berg och så vidare. Men det skulle jag vilja veta, vad är det liksom som går igenom huvudet på dig då, så där, ska vi säga, minuten före ett hopp? Vad rör sig i skallen då? No, om jag säger så hela vägen upp så när jag går till den här exit pointen som man kallar det, så då är det ju nog så här att jag tänker på min familj och mina vänner och livet så här generellt. Men att så du på något vis går igenom livet? Ja, varför det då? Är det för att du på något vis är medveten om att det kan gå dåligt? Det, eller? Det känns lite sådär som... Alltså det är en väldigt andlig upplevelse för mig, det här med att hoppa. Så jag känner liksom att
jag går igenom väldigt mycket liksom, om det är något som jag kan ändra i mitt liv och hur kan jag bli en bättre människa eller har jag varit riktigt bra människa eller så här. Att det där, för det kan ju gå åt båda hållen, det kan ju gå liksom att du kan ju faktiskt dö också. Så att det där, det brukar jag gå igenom. Men ögonblicket före jag hoppar, så då är det nog, ja, man koncentrerar sig nog bara på det här hoppet, liksom, att hur man ska då... Så det är rent tekniskt hur du ska göra det? Hur jag ska hoppa ut och hur jag ska liksom sätta händerna och så här, och hur sen när jag ska öppna fallskärmen och så här. Så att, hur går det till rent, alltså om du steg för steg, du hoppar ut, måste man hoppa ut på något speciellt sätt för att det ska gå rätt? Nej, alltså alla har sin egen stil. Men att jag brukar oftast bara hoppa ut liksom så här och så brukar man hålla ögonen uppe så här mot liksom horisonten då, för att inte gå för så här rakt ner med huvudet. Du kan ju slå över också, det kan bli olyckligt. Men att det där, så koncentrerar jag mig på att sätta liksom händerna i den här positionen för att komma bort från väggen då. För man måste ju komma så långt bort från objektet som möjligt. Man kan alltså flyga lite i princip? Du kan flyga lite, ja, absolut. Det kan man. Och sen, hur är du säker på att du ska hitta det där, vad heter det, fallskärmshandtaget? Är det någonting du har övat på så där många gånger? Jo, det övar man på när man står där före man hoppar, så är det nog många gånger som man tränar på det här, att var sitter den nu? Och så här. Har du varit med om någon sån där situation där du själv tycker att det har varit nära att det skulle ha kunnat gå snett? Jo, några situationer. Berätta om den, vad ska vi säga, mest nära öga upplevelsen. No, det var kanske förra året i Norge som jag skulle göra en sån här bakåtvolt då. Och det här, så man gör konster också, det är inte bara att hoppa ner? Nej, det, man kan göra allt möjligt. Mm. Det är liksom lite så här som cirkus. Det här. Och sen lite högre hopp, alltså där man har tid att... Ja, det här var typ en sån här 900 meters klippa då. Och så ska jag hoppa en bakåtvolt och det där, och så det får inte liksom runt hela vägen. Så jag blev på rygg och ligga så här och så på väggen och sa, jaha, vad ska jag göra nu? Och så svängde jag runt på mage, men då hade jag ju ansiktet mot liksom väggen. Och då var det bara att försöka paddla i luften lite och svänga då 180 grader då, så att jag kom bort från berget. Men att det ser ganska hemskt ut, för det var en kompis då som filmade mig och det ser ut som att jag skulle... Det kom ut en sån här klipphylla då, och det ser ut som att jag skulle få rakt dit mot den här klipphyllan, och så ser man inte mig mer efter det. Okay. Men att som tur så kom jag då lite bredvid den här klipphyllan istället och klarade mig då att komma bort från berget. Vad tänkte du efter det hoppet då? Kom inte den här känslan att okej, att nu det här var ett tecken på något vis, att det här var nu nära, men att nu ska jag sluta? Nu tänkte jag ju lite så att det här var nu kanske lite för nära ändå, att man får inte så hemskt många sådana chanser ändå. Men att det där, jag beslöt för mig att jag inte ska pröva på bakåtvoltar efter det i varje fall. Att det där, jag gör det lite säkrare och hoppar bara ut helt normalt. Okej, men du har tänkt...